Västra Frölunda IF, laget ifrån en stadsdel i Göteborg med knappt 13 000 invånare. Resan mot SM-guld börjar här. Nu njuter vi tillsammans med Zlatan Ibrahimovic första mål i Allsvenskan mot just Västra Frölunda. Malmös 18-åring Zlatan Ibrahimovic har varit på planen i 2 minuter när han gör 1-1, hans första allsvenska mål. Det är dags hörni, för att fortsätta våran Västra Frölunda save. Jag har spelat några matcher emellan sen vi såg sist. Bara därför kommer jag inte riktigt ihåg vart jag lämnar er. Men vi ska gå in tillsammans här. Så här ser det ut. Vi spelade via Syriska och Landvetter, va? Gjorde vi det? Ja, det spelar ingen roll. Vi kryssade mot Varberg för att sen åka och förnedra Eskils minne på Rudalen. Ja, helt otroligt. De är ju tippade att vinna hela serien. Så det var ju förbaskat roligt att åka dit och visa dem vilka som bestämmer egentligen. Sen åkte vi och spelade, var det hemmamatch där? Nej, bortamatch där mot Töle. Och där vann vi också med 1-0. Jag trodde vi var odödliga, men sen så kom Huskvarna och visade att vi är lika dödliga som alla andra. Och på den torsken så lämnade jag det för att helt enkelt köra igång tillsammans med er. Andreas Öhman är skadad, han är inte borta så länge. Men idag har vi match mot Torslanda, Hittarp och Ullared. Kanske så vi kan klämma in Astrid där också för att de är ju obesegrade. Jag tror inte de har förlorat en match. När de har kryssat en match men de har inte förlorat. Så vi kanske kör dem tillsammans i de 4 matcherna där. Så får vi med Astrid också. Så där hörni, innan vi sätter igång med matchspelandet så vill jag att ni går ner och trycker på gilla-knappen. Så ska vi sätta igång. Jag ska pröva en ny grej faktiskt. Jag har sett att Måns Olström är egentligen spelar som en mittfältare. Så jag tänker att jag prövar faktiskt att sätta ner han i en innermittposition. Så kör vi en 4-5-1. Går det åt helvete så kan jag ju faktiskt ta ut någon och sätta in dem i spelet. Men detta är startelvan emot Torslanda. Fayad får göra plats istället för Öhman som har varit skadad och är lite halvseg. Men annars är elvan rätt så identisk som vi haft tidigare. Och det känner ni igen hörni. Så vi ska egentligen hoppa rätt in i avsnittet och sätta igång första matchen här mot Torslanda. Vi kommer från en förlust mot Huskvarna var det va? Så vi ska åka, är det hemmaplan eller bortaplan nu? Ska vi se. Vi är på hemmaplan så vi ska åka till Rudalen och kamma hem 3 poäng och visa att vi hör hemma i toppen. Vi är igångsparkade idag. Vi ligger på en andra plats i tabellen just nu. Det är jäkligt roligt. Frölunda var ju tippade att komma rätt högt upp så att det är inte det svåraste laget jag kunde ta över i serien, men det är som sagt det närmaste laget och därför tycker jag det ska bli jävligt kul att fortsätta med den här serien och ta upp Frölunda till Allsvenskan där de hör hemma. Men en jävla blek första halvlek får jag väl ändå säga. Inte ett skott för något av lagen nästan. Vi har inte haft ett skott på mål. Det är katastrof. Frågan är vad jag ska göra så bara för det att jag ändrar tillbaka. Tror jag. För så vill vi inte. Så vill vi inte att det ska vara. Kanske han som mål 20 och sen så kör vi in med Axel Gunnarsson på anfallet. Och säger att vi har inte haft många avslut alls. Så vi byter in Axel Gunnarsson och hoppas på att vända på steken. Köra den taktiken vi är vana vid. Ska vi se om vi kan åstadkomma någonting. Eller om man får göra något byte kanske. Vi ska ju köra så.
Vi låter det som det är. Jag ska se, det har inte hänt någonting. Nu har vi börjat skjuta lite i alla fall. Men det har inte varit en höjdpunkt på hela matchen. Har jag stängt av höjdpunkter eller? Nej. Vad är det som händer? Hallå? Vad är det som händer? Det har inte varit en höjdpunkt på hela matchen. Ska byta in Äggvik. Sen, oj. Ska vi se om vi kan elda igång spelarna lite. Vad fan är det som försiggår? Det har inte hänt någonting. Nej, det ser som att det blir 0-0. Inte en höjdpunkt på hela matchen. Ja, vi hoppar rätt vidare bara. Vi syns i nästa match. Fy fasen, vad tråkigt. Så där har ni elvan emot Hittarps IK som ligger på en tredje plats i tabellen. En tuff match på bortaplan. Och därför tänker jag att vi inte ska ta några dumma beslut. Och vi kör på den taktiken vi är vana vid. Öhman är tillbaka på plan efter att efter skadan. Så vi ska egentligen bara sparka igång den här matchen. Frågan är om vi ska spela han. Nej, vi spelar som vanligt. Vi hoppar bara rätt in i matchen. Och hoppas att vi kan göra något bra och få något bra resultat inför denna matchen. Hittar som sagt, de ligger trea. Så att det blir en tuff match på bortaplan minst sagt. Ja, matchen är igångsparkad. Hoppas att det blir noll höjdpunkt idag kanske. Noll höjdpunkter i matchen mot Torslanda där förra. Det var ju match vi bara skulle vunnit. Men shit happens. Nu är det faktiskt en höjdpunkt. Det är Hittarp som har den. Som spelar i svarta dräkter. Och Sjöholm skjuter i ribban. Och Jan Klovska rensar bort den. Bra, bra, bra. Att vi klarar oss för att släppa in en balja. Och jag vet att jag tjatar på er. Men glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. För snart är vi uppe i 100 prenumeranter. Och då är det ett Football Manager 23 som ska få en ny ägare. Jag kommer alltså låta ut ett FM23 när vi når 100 subs. Så gör det och ta chansen att vinna ett Football Manager. Men nu har vi en höjdpunkt här. Öhman med bollen hittar in till målvakten. Så det var inget vidare inlägg. Men nu kommer de istället Hittarps med ett långskott. Det känns som att man försökte dra en yttersida där. Men han brände det läget, så det tackar vi för. Och det är kryssat och vi spelar horribel fotboll just nu. Så jag funderar på om vi ska göra något byte här. Om vi ska sätta in Axel Gunnarsson istället för Sumiki. Och spela han som en pressande fotboll. Så. Sen in med Moltas Redén istället för Axel Ayan. Så där gör vi. Så gör vi. Vi spelade bättre än de gjorde. Det gjorde vi verkligen inte. Nu tror jag att de tycker vi spelar bättre. Och hur fan kan de gå på det när vi har 0 skott, 0 på mål. De har 11. Och 11-5. Och det känns som att vi får börja ta något avslut här. Jag ska uppmuntra laget. Se ifall det har någon effekt på dem. Se ifall de kan bli lite glada och lite taggade. Efter 70 minuter fick vi våra första skott. Katastrof. Det är nästan bra om vi lyckas komma undan med ett kryss i den här matchen. Nu är det en höjdpunkt och det är vi som har bollen. Gunnarsson tappar den med Rydén på den. Och Olsson slår en passning till Gunnarsson som inte lyckas nå den. Och nu har hittat bollen här. Och Hassan skjuter men Brian Johansson får bollen. Och vi rensar. Och vi rensar. Vi klarar oss. Klarar vi oss med ett kryss? Det gör vi. 0-0 i denna matchen också. Nej, det är katastrofalt dåligt. Att vi inte lyckas göra någonting. Vad har vi nu? Vi har Ullared. Och sen Astro. Jag tänkte att fyra matcher kanske det blir ett långt avsnitt. Men det har inte hänt någonting. Så att det kanske inte blir så långt avsnitt ändå. Men det är inte mycket att göra åt. Utan det är bara att gå in och försöka
försöka sätta några baljer. Men vi syns helt enkelt i matchen mot Ullared. Och den är på hemmaplan, va? Jag lyckas inte se det någonstans. Men jajamän, som sagt, hemmaplan mot Ullared. Så där, och jag har gjort lite ändringar. Jag har flyttat ner Olström på en innermittfältsposition. Så får Axel Ayan sitta på bänken den här matchen. Och ska pröva spela han där som en offensiv spelfördelare. Så Axel Gunnarsson och Sumiki får spela som ett par uppe på topp där. Och annars är det väl rätt likt som vi brukar spela. Hoppas att vi kan göra ett mål. Eller släppa in ett mål, bara så att det blir något mål i det här avsnittet. Så vi sparkar igång matchen hemma emot Ullared. Det är bara att gå dit och visa vilka som bestämmer nu. Så de får åka hem till sitt köpcentra tomhänta. Först är det de som har bollen dock. Med långboll till Wallendal som går förbi våran gubbe med Ludvig som plockar upp den. Den har nästan gått utanför, men bra att vi i alla fall tar den för att vara på den säkra sidan. Vi är på en femte plats i tabellen just nu. Det är där vi tippas komma. Bragi med ett inlägg som inte når någon, men Brian Johansson plockar upp det. Det är bra. Angelin, kan han göra det själv? Han skjuter ett långskott, men det är inte en jättebra prestation på det skottet, om jag ska vara helt ärlig. Men det är ett skott i alla fall. Och en höjdpunkt till Västra Frölunda. Fan vad bleka vi har varit nu i 200 minuter sett till de här tre matcherna vi har spelat. Har med frispark som går över. Då har vi bollen här, Bragi. Axel Gunnarsson når den inte, men Furublad kommer. Han kommer och skjuter själv. Men den går precis utanför stolpen och det är återigen inte ett enda skott på mål tyvärr. Jankulovski plockar upp och Ludvigsson har bollen. Skickar upp den högt till en mittfältare för Ullared. Kommer de här och hittar in och det är återigen ett avslut som går utanför ramen. Och han gör det. Oh my god! Jäklar vilken frispark. Ribba in. Angelin. Fy fan vad han är. Han är bäst i laget. Vilken jäkla stjärna. Kom igen nu då. Delver plockar upp den. Jankulovski. Med långboll till Sumiki som inte når fram riktigt. Furublad. Angelin. Kan hitta på någonting. In med den då. Var det Rabonna? Var det Rabonna-inlägg han försökte med där? Okej, vi har 1-0 mot Ullared. Kanonresultat för att se om vi kan försöka få oss en vinst här. Angelin med frispark igen. Denna gången hittar han inte fram, utan det kan bli farligt kontringsläge för Ullared. Men de spelar hem och tar det lugnt istället. Det kanske vi ska vara tacksamma för. Olström med bollen. Och han gör en så fin macka till Sumiki där som inte lyckas få till en ordentlig skruv på den. Men Öhman med nick som han hoppar in av stolpen och räddar där. Det är nästan så vi ska anmäla för doping där, om man kan gå igenom stolpar. Nu kommer de här rullar idag, han bränner. Jag är tacksam över att de inte har hittat målet på Rudalen än, Ullared. Fureblad skjuter i huvudet på och Brian nickar i ribban när din målvakten ligger ner och helt väck. Nu händer det mycket grejer här. Brian Johansson. Uff, det är nästan så att den här matchen har varit mer händelserik än vad de två första var tillsammans. Och det har bara gått 60 minuter. Jankulovski med långboll. Axel Gunnarsson är snabb och blir kapad. Och det är en straff till oss där. Bra, vem är det som tar den? Är det Angelin? Nej, det är det inte. Nummer 8. Jag såg inte ens vem det är. Bragi, såklart. Islänningen, 28-åringen, som är så vass. Som är så omtalad. Han hänger in 2-0 på straff. Höjdpunkt direkt från avspark här nu. Och det är Ullared som har bollen. Men det är vi som plockar upp den. Fan, nu spelar vi bra fotboll nu. Så här ska vi spela hela tiden. Jag fattar inte. När vi tar emot Torslanda som är inte alls lika bra som Ullared statistikmässigt. Men då lyckas vi inte ens komma till en höjdpunkt. Ullared med bollen. Långboll till Wallnedal. Och vad gör han? Han skjuter på målvakten. Bra räddning av Ludvigsson där. Det gillar vi att se. Och där är det någon som slänger sig. Det är bra att man offrar sig för laget. Hans på Bodin och då är det frispark till oss bra. Tyvärr att Bodin inte spelar i Västra Frölunda.
Nu känns det också som att det är de som har många lägen. Svensson och Ludvig som en fantastisk räddning. Återigen kommer de här. Ullared, bra att tappa bollen. Men Brian höll på att göra bort sig ordentligt där. Men vi lyckas plocka upp den. Passa tillbaka till Brian så han får hävda sig. Olström med långboll till Smiken. Nu är han helt ren. Och han gör det. Han gör 3-0. Det där är nu är det slut va? Nu har vi vunnit. När han leder med två baljer och det är en halvtimme kvar. Då kan fan allt hända. Speciellt på Football Manager och när det är i en lägre division. Jag tror jag ska fortsätta spela med Måns Olström som en inne mitt som går upp lite offensivt. För han har ju ändå tänket va. Och där är ju Axel Gunnarsson. 4-0. Det är inte godkänt. Det var nästan tur att det inte blev godkänt för den stackars målvakten. Det var en boll han borde räddat kanske. Ullared nickar i ribban. Det är inte deras dag idag. Det är inte deras dag idag kan jag säga tyvärr. Tyvärr för deras skull och givetvis. Inte för min skull. Utan jag lider inte med dem överhuvudtaget. Utan 3 poäng ska med hem till Frölunda. Och så enkelt är det med det. Och där får de faktiskt in bollen. I 81 minuten ska jag bli nervös. Jag borde kanske inte bli nervös. Men jag blir lite nervös. Man vet aldrig vad som kan hända. Jag har inte gjort ett enda byte i den här matchen. Jag är helt uppe i det blå här nu. När det är spelat så fin fotboll. Så jag ska byta in Axel Ayan och... Ska jag byta in med Swack? Jag byter in med Swack. Axel Gunnarsson fick sig något nickläge där. Och hade det varit med Swack som är på 1,95 plus... Så hade han säkert hängt den va. Men 3-1 i den här matchen. Och om inte Axel Angelins. Alexander Angelins frispark förtjänar like. Då vet jag fan inte vad som gör det. Så likea videon för hans frispark. Så lovar jag att han kommer skjuta in flera sådana under denna saven. Och serien. Men nu är det en otroligt viktig match mot Astro. De har förlorat sin första match. Vilka torskar de mot är frågan. Mot Huskvarna som vi också torskar mot. De är inte dåliga, de kan berätta. De är inte dåliga. Men match mot Astro, vi syns där helt enkelt. Hörni, det har blivit dags att spela match mot Astro. Det är på hemmaplan och laget i fråga är ett tufft motstånd. Jankulovski är på landskamp för Nordmakedoniens U21-landslag. Så därför kommer jag dra ner Öhman som en ytterback och Paul Nyman som en hög mittfältare. Nej, det kommer jag inte alls göra. Jag kommer spela Fayad där och så kommer Paul Nyman få sitta på bänken. Han frågade nämligen om lite speltid så jag ska se om jag kan hitta ett läge att byta in på. Men det finns chans att det inte kommer hända i och med att Astro är ett så pass tufft motstånd och vi har inte riktigt råd att sätta in utfyllande spelare. Det kanske är bäst att göra de byterna. Göra starkare byten. Men detta är lagutställningen som jag glömde gå igenom. Den är ja, i princip identisk förutom att Fayad får göra plats istället för Öhman. Och Öhman får gå ner på en högerback då istället. För Jankulovski som är på landslagsläger med Nordmakedonien. Matchen är igångsparkad. Hemmaplan mot Astro. Det hade varit så sjukt om vi kunde hävda oss här. För Astro som sagt är ett tufft motstånd. Det är de som har första höjdpunkten, tror jag. Om vi inte bryter den högt. Det gör vi inte. Preuss skjuter i stolpen. Uttal. Reservation på fel uttal på hans namn där. Men efter 30 minuter så är det relativt jämnt. De har fått lite mer boll. Och vi har inte skapat något överhuvudtaget. Och det lutar väl att vi får gå in i halvtid. Som ja, nu börjar det rinna iväg fast det här. Vi har blivit överkörda i 45 minuter. Så vi sätter igång i andra halvlek så gör vi inte något riktigt än. Vi ser om vi kan vidta åtgärder. Ifall det skulle behövas lite senare. Och det kommer ju behövas. Garanterat. Jag funderar på att. Kolla på den här höjdpunkten först. Det är Astrid som har bollen. Han spelar ut en helt fri Lindau där. Som skjuter ett långskott. Och det gör målvakten helt chanslös. Ligger under med 1-0. Jag ska göra så här. Måns Olström spelar så där. Så jag ska faktiskt byta upp han. Och så ska vi göra så. Och så byter vi in Axel Ayan som
inne mittfältare, bollvinnande mittfältare på understöd. Så gör vi så länge. Så ska jag se om Solström kan hitta på någonting där uppe. Annars kommer jag att byta in med Zouak. Men än så länge har det inte hänt någonting från våran sida. Vi har varit bleka den här matchen. Vi har varit väldigt, väldigt bleka den här matchen. Jag ska byta ut så mycket som har varit katastrof. Sätta in Mazouak. Och sen så ska jag inte göra så, klicka allt är fel. Jag ska uppmuntra laget, se ifall de kan hitta lite glädje på plan i alla fall. Se om vi kan komma till något avslut. Det är de som har bollen. Så det bådar inte gott. Men vi bryter den. Fayad tappar den direkt. Och skjuter utanför där. Men en höjdpunkt igen. Kan det vara vi som bryter den? Snälla, bryt och kryssa nu då. Lindau med bollen, målskytten. Och Fayad, du bryter. Den är ju så bra där. Men så pillar du den över linjen. Han har ett inkast och de låter tiden gå. Nu får domaren börja ta åtgärder här. Han kan inte hålla på att maska som fan. Och Bragi nickar den bara käpprätt åt helvete. Men det ser ut som vi får ta en torsk mot Astro här. De leder ju ligan och de är inte så jävla dåliga, Astro. Jag är inte nöjd med den här matchen. Vi kanske inte borde vunnit, men vi borde i alla fall skapat någonting. Och därför är jag missnöjd. Ska gå på presskonferensen här lite snabbt. Och så kan vi bara vara lite positiva så de blir nöjda. Och så ska vi kolla programmet här. Då har vi spelat Torslanda, Hittarps, Ullared och Astro. En rätt blek video får jag ändå säga. Jag ber om ursäkt för det, men det är inte mycket att göra. Så är det ibland. Torslanda och Hittarps 0-0. Två händelsefattiga matcher. För att sedan spela en jävligt händelserik match och ta tre poäng mot Ullared. Där Alexander Angelin gjorde en fantastiskt fin frispark. Kan man kolla på den igen, tro? Kan man inte, jag kanske jag kan klippa ihop det och göra så kan vi se den här tillsammans sen. Angelin med en frispark. Och han gör det. Oh my god! Jäklar vilken frispark. Ribba in! Nu kommer jag spela några matcher offcam här. Så ska vi se vilka vi tar oss an tillsammans i nästa avsnitt. Det vet jag inte just nu. Och jag har fått en kommentar, jag ska ta upp den. Så här, jag läser från första avsnittet. Tobias Johansson, tips, skaffa en samarbetsklubb och sen låna in spelare. Så det ska jag absolut kika på. Stort tack Tobias för din kommentar. Ska se om vi kan ordna det på något sätt. Jag vet faktiskt inte hur man gör exakt, men det går ju att hitta. Stort tack för att just du har kollat på den här videon. Lämna en like och fortsätt supporta serien som ni har gjort. Första avsnittet har gått väldigt bra. Även fast vi inte har nått upp till 25 likes så är jag väldigt nöjd med hur det har gått. Och fortsätt så här, fortsätt så. Det är så kul att se när man sätter igång en ny save. Och jag vet själv att jag tycker det är skitkul och spela den här saven. Samt att följa inverterad ytterbacks Sleipner-serie. Så gå in och kika på hans kanal. Hälsa från mig. Han släppte en video idag där de hade en fantastiskt fin formsvit, så fortsätt så. Får ni gilla videon, prenumerera på kanalen och lämna en kommentar om vad fan som helst. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Ta hand om er så länge. Ha det gott. Hej.